mitt namn är Julia Jonsson. Jag bor i Stockholm i Sverige. Jag jobbar på en bank och sen så, men min huvudsakliga sysselsättning är att jag studerar företagsekonomi. Ja, min vy av EU är att jag är positivt inställd till EU. Jag tycker att det har förbättrat våra handelsmöjligheter med andra europeiska länder eftersom att vi inte betalar samma tullar. Och ja, helt enkelt, jag tror att det är bra för den svenska BNP:n. Så ur det svenska perspektivet tycker jag att det är väldigt bra. Sen så har jag, min kunskap om EU är begränsad och därför kan inte jag säga så mycket mer. Jag är ganska neutral till EU, men min inställning överlag är positiv. Det var igår på vår konferens, så var det en kvinna från Grekland som sa att man måste inte öka informationen utan man måste öka vårt intresse för att ta del av information, vilket jag tror är helt riktigt. Vi har tillgång till information men vi är inte speciellt intresserade som europeiska invånare, speciellt som svenskar. Och det verkar vara den rådande inställningen över hela Europa faktiskt, att man är ganska lamt inställd till att ta reda på information om EU. Jag tror till exempel att jag som går på universitet, att man genom universitetet kan väcka mycket intresse. Vi har Erasmus, men det är inte så många, speciellt inte utanför universitetsvärlden, som vet vad Erasmus överhuvudtaget är. Så jag tror att man måste genom olika medier faktiskt väcka intresse för diskussioner och faktiskt få människor att förstå att saker som beslutas här i Bryssel är viktigt för alla. Hur man ska kunna göra det är att försöka ta de små frågorna som kan kännas viktiga för gemene man helt enkelt. Prata om dem genom till exempel sociala medier. Jag tror att man måste på något vis bilda någon form av grupp eller någon form av nätverk som känns tillgängligt för alla. Vi pratade igår om någon blogg. Ja, det måste vara något form av nätverksforum där man kan känna att man kan få sin röst hörd, då självklart inte av EU-parlamentet men av andra människor, och gå ihop på det sättet och att man känner att det finns en möjlighet att göra det. Det tror jag på något vis är en lösning och någonting som då marknadsförs till den stora massan, som gör att man känner att det här kan jag faktiskt få min röst hörd.